Göteborgs musikalakademi har en nyhet att presentera. Almost Musicals. 149 kronor och du får en unik CD-box med inte mindre än 385 musikalliknande melodier. Almost Musicals. Varför bara lyssna på de gamla välkända, snudd på tråkiga, slitna musikalörhängena? Ute nu. Gör som förhoppningsvis några andra kommer att göra. Köp boxen för 49 kronor. Almost Musicals. Musik som du inte trodde existerade. Musik som du inte trodde var möjlig att tillverka. Och ännu omöjligare att framföra. Kärnkraftsman 1979. Almost Musicals. 29 kronor för 385 musikalliknande, ska jag säga, melodier. Ja, jag gör det. Sega gubbar 1981. Kommer sega gubbar, vi vill ej vara snubbar. Så nu har vi tagit jord och lämning på så här. Doktor Glas, 6 timmars glasmusik från Holland. Kommer du ihåg Mardrömmen om Elin med Christer Pettersson i huvudrollen? Almost Musicals. Hello there, honey. Följ med Göteborgs musikalakademi i utkanterna av musikalens värld. It's just us here, tying and welding. Svarar du inom 19 månader får du dessutom våran snabbpremie. Tryck impregnerade fullängdsskidor till hela familjen, designade av Peter Popangelov. Och en vinsats där du lätt kan göra ditt eget vita vin som du kan njuta av när du lyssnar och försöker sjunga med i de lite aviga melodierna. Almost Musicals, bara under några begränsade år. Nu. Är du missnöjd med din CD-box? Då får du inte bara pengarna tillbaks. Vi erbjuder också en avkastning på hela 17%. Köp den nu. Gör som förhoppningsvis några andra kommer att göra. 9 kronor på Åhléns och på alla andra välsorterade musikställen. Almost Musicals. 185 melodier för endast 2 kronor. Ja, livet gångar, gång eller gångar, livet långt. Finns bland annat på Uno X i Svanesund på Åröst och andra välsorterade musikaffärer. Beställ Almost Musicals via internet. Vitryskinkasso.nu.